All right, hoppa. Vi befinner oss i Åre och vi hoppar till oss. Vad är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 på skor. Och en Moncler-jacka. Och en Moncler-jacka som vi har fått av Merch Sweden som sponsrar videon. Så stort tack för dojorna och jackan. Det här är värda av flera tusen kronor. Och vi tänkte kolla vad folk gör i Åre nu när vi är här. För att få gratis skor och en gratis jacka. Vi har gjort det här tidigare i Stockholm och Göteborg. Och vad vi har och sett i Jönköping. Och i Jönköping. Ja. Och folk är helt galna. Folk är vad som helst för ett par skor eller Gucci-plånbok. Det har skett så sjuka grejer. Vi har vaxat ögonbryn, folk har tatuerat Svampe V2 på armen och grejer. Alltså folk gör riktigt sinnessjuka grejer, de har till och med skrivit om det i tidningar och grejer. Så vi får se vad vi hittar på för kul idag. Vi är i Åre som sagt och jag tänker att vi kör lite skidtema. Winter Åre Edition. Exakt, så glöm inte att tumma upp det här klippet och kommentera vart vi borde göra det här nästa gång. Vilken stad eller vad som helst, så kanske vi kommer till er och gör det. Och det kanske inte är skor bara, det kan vara allt möjligt. Kanske blir en Lamborghini nästa år. En Lambo, ja, vi får se hur kanalen går. Ja, vi får se hur kanalen går, så glöm inte att kolla alla reklamer. Nu kör vi. Kanske åt kan en 7-3 med mig, det tror jag. En 7-3? Vad söker du? Arboga 7-3. Åh fy fan! Ja, det kan jag. Vi har ett par Jordans med oss idag. Vi har jävligt feta skor. Aha. Du får dem om du lyckas klara några grejer. Välj ut två burgare. Triple cheese och alltså det är den här avokado. Spice avokado. Ja. Finns den nu? Nej, jag tror inte det. Ja, tjena, om det inte den finns, vad tar du då? Cheese and bacon, alltså den är nice. Ja, det är nice. Sagt, det är... Om du lyckas checka upp de två burgarna från att du sätter i liften tills vi är framme, då får du på skor. Ska vi verkligen bara köra? Då kör vi. Nu jävlar, nu kör vi. Vi ska ta med. Jag tror jag kommer trycka där, så det blir jobbigt för dig tror jag. Ja, det är så. Ja. Okej, nu åker jag på en challenge. Om du är klar här, då ska jag shotgunnen Arboga 10,2. Nej, 7-3. Ja, men det är ganska lugnt. Det kan jag lätt göra. Men de är ganska stora. Men det ska ju vara en stor. Cheese and bacon, bästa. Ja, den sa bästa. Du. Det måste vara en till stor. Och sen Onami är god också. Ska vi köra den istället? Ja, vi kör. Ja, du får välja. Så är du fortfarande hungrig då? Ja, fan. Men jag har en cheese här också. Ja, den ska du också ta i backen. Ja, men den är till polan. Ja, den är till polan. Ja. Okej, kolla här allihopa. Nu har vi lagt en order. Vi har cheeseburger, vi har en umami bacon burger, vi har en cheese and bacon. Nej. Nu jävlar kör vi. Det blir gott, det blir gott. Alltså. Inget kvitto, vi tänker på miljön här. En till challenge. Ja. Måste hoppa svarta sen också. Va? Ska jag? Ja. Okej, jag ska hoppa en svart backe också. Om jag vinner. Men vad händer? Vad är det jag går med på för grejer alltså? Hoppa svarta. Jag har inte hoppa svarta, så du måste hoppa svarta också. Är du bra på att åka? Nej. Jo, det är du. Fett. Jag är fett på det. Åker man runt med hörlurar, då är man fan bra alltså. Nej, jag är sjukt dålig. Det är fan, hörlurar är aura. Då är man fan bra. Det är bara jag som åker med hörlurar också. Jag är mode. Det här har du gjort innan. Igång. Då kör vi då. Jag kör. Och du har redan dammat halva. Vilken börjar du med? Cheese and bacon. Vi ska tillägga att han har käkat 3 stycken hamburgare precis innan där. Och druckit massa bärs, så kalken är idag fin. Men bärs jäklas inte. Alltså, det är nej, det är det. Du vinner ett par skor plus att jag shotgunnar en bärs med dig. Ja, det är jävligt bra. Det är jävligt bra. Fan. Alltså det här är fan sjukt. Kom igen nu! Vi är fan vad äckligt där! Alltså han skriker där framme i listan. Kämpa då! Jag dammar snart hela. Evan, det är föda, det är inte mat, det är föda. Ja, det är föda. Du måste ha börja då. Svälj du ät, svälj du. Ja, jag sväljer äta. Kom igen. Kommer han klara 3 cheeseburgare innan vi är framme? Ja. Är det 2? Där ja, första början är nere. Du kör en till stor jävla. Den är god.
Umami då. Kom igen då. Nu är det igen. Måste damma ut hela kisen. Börja höja den halva ut. Det här var just nu på. I halva kvarnen? Ja. Åh fy fan du. Där löser du. Där löser du. Fan då! Höj upp! Kom igen nu! Damma Edvard, damma! Vad dammar du för fan? Svälj tugga, svälj tugga! En tugga vatt! Kom igen Edvard! Mannen, två ska i dig minst alltså! Vi ändrar, du behöver bara käka två! Det är bara den här, det är bara den här! Du behöver bara äta den här nu! Bara den här! Edvard! Fram en snart! Damma! Kom igen nu! Kom igen nu! Mannen, kom igen! Svälj! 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 Kom igen! Jag sväljer! Tugga med vatt! Stopp in då! Du kan svälja den där landat. Stoppa in den bara. Stoppa in den. Stoppa in den. In den. Nej, det var sjukt. Gick bara in och sitta på fröken, bara fröken bara. Nej, det var inte riktigt de här, vad fan. Hade inte du käkat tre burgare innan du var fan då? Då hade du lätt att ta det. Alltså lätt. Jag röstar på, eller röstar ni på att det är godkänt? Det är nej, det är upp det, det är upp. Jag röstar bara att det är godkänt. Oh. Det är bra, det var nytt, det var nytt, det är bra. Fan, det är väl jobb! Nej, det är nu! Min läkte fan! Det var bra. Det känns tungt eller? Helvete vad det är snabbt nu. Ta en till. Men vi tar en lite lugnare nu. De har så stressat nu. Snyggt! Sug! Hey. Yeah! Vänta! The price! De är jävligt feta! De är jävligt feta! Ja, exakt! I like it a lot! Yeah. Ja, nu sitter jag här i en tvåsitsig lift på väg lite högre upp. Jag tror vi ska upp mot... Vart är på väg? Jag vet inte. Jag vet inte, det är mitt femte eller fjärde år i år. Jag hittar fortfarande inte, det är ganska stort här. Men vi är på väg lite högre upp och ska hitta någon jävel som är sugen på alkohol. Lite mer högre procent i alkohol den gången. Vi är ju i Åre och det finns ju bara en dryck man dricker specifikt när man är här då, tänker jag. När det kommer till starksprit. Så vi ska försöka hitta någon som är sugen på lite alkohol mitt på Ljusadan här i Åre. Så kör vi. All right, jag hittar lite grabbar här som vi faktiskt var ute och festade med dem. Och de är jävligt sugna på Jäger. Vad är namnet här? Hampus. Hampus och? Mattias. Mattias. Ni ska dricka lite Jägermeister, självklart. Vi är i backen. Ni kommer få gå iväg en och en och shotta lite Jäger. Om ni shottar lika mycket som de andra, då vinner ingen av er skor. Ja. Men om typ du tar 8 och du 7, då... Nej, nu sa jag helt fel. Den som shottar mest blir det va? Den som shottar mest vinner, men om det blir lika, då är det kutt. Exakt. Ni får ta max 10 shots. Ja. Så om du tar 10, han 9, då vinner du. Ja, nu tar ni lika mycket, exakt. Grejen är så här, att vi har inte med alla skor, de är på rummet. Man får välja vad man vill ha för dojer, men det är ett par Jordans. Sten, sax, påse till 1, vem som börjar? Sten, sax, påse. Hur många har du tänkt att ta? Ja, men det är någonstans 10 kanske. Ja, du tänker det? Hur många tror du han kommer ta? Blir man dissad om han spyr? Nej, du får spyr. Ja, men då, så, då kan vi bara hålla på till imorgon. Okej, vi är inne på 3 shots nu. När vi var på verandan häromdagen, det var ju, jag såg du körde ju liksom. Är vi på 3 eller 4 nu? 4. Och satan i gatan. Ja, du borde bara säga stopp alltså. Åh fy helvete, vi ska ner från backen sen också. Vi häckte på toppen också, by the way. Har du tagit 6 stycken nu, eller? Jag har tagit 6 stycken. Åh fy fan, och du vill fortsätta. Det blir värre man vet. Ja. Hur många har du tagit 8? Okej. Men vänta lite, okej, nu är du på 9. Du kan ta en till max. Kommer han ta med den där? Är det värt liksom? Ja, jag kör 10. Du kör 10? Ja. Du, okej. Okay. Ja, det är bra. Ja. 10 jägershots. Det var nog de snabbaste 10 jägershots jag har sett i hela mitt liv, om jag ska vara helt ärlig. Tror du han kommer ta lika mycket, eller är han lite klädare än det? Han är lite mycket. Han är det va? Ja, okej. Okay.
Okej, okay, bra jobbat, bra jobbat. Nej, jag tror 7 alltså, 7. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men kom då, nu är det din tur då. Ja. Nu kör vi. Snöj oh, det är, den är... den är bra fyll. Ja. Den är bra fyll. En. En. Två. Tre. Då är inte kvar då, är inte kvar i botten. Nej, fy fan. Nej. Mitt upp då. Tre. Det är bara att säga till när du inte vill med. Alltså... Fem med det. Den här flaskan var ju helt oöppnad för ja, några minuter sedan. Tänk nu på att den som tar flest shot, det är den som vinner. Behöver inte vara så att han har tagit 10 eller vad det nu kan vara. Jag säger bara det. Jag säger ingenting. Jag säger bara hur det är liksom. Men du är fan på 60 shots nu. Ja. Hur, vad tänker du? Vad vill du komma till? Nej, vi siktar på 10, men kanske... Okay. Ja, jag vet inte. Nej. Jag tänker komma hem idag. Så länge du kommer hem idag, ja. då är det bra liksom. Är det 8 med det här? Åh, helvete! Åh, oh, fy fan! 8 nere! Nej, jag stannar, Han stannar på 8. Jävligt bra jobbat måste jag säga. Det är bra jobbat. Bra jobbat som fan. Vad tror vi? Har du tagit det? Nej, han är ju så stökig. Han har tagit 10. Jag tror han har tagit 10. Okej, ja, vi drar tillbaka och kollar. Det här är då en tjejstorlek skulle man kunna säga. Ja. Det kanske är någon grabb som har 39 också. Så jag kommer skicka de här skorna till er. Ja. Så, men jag kan visa upp hur de kan se ut. Ni kan få välja på andra dojor om ni vill också. Men det är för alla. Det spelar ingen roll vad det är. Vi skickar lite bilder på dojorna sen. Ja, exakt. Hur många shots tror du att han tog? Alltså, det tog jävla lång tid. Ja. Men jag vet, jag har varit och krökat mycket med den gubben. Ja. Han är ju ingen viking när det kommer till shots alltså. Ja, det är så? Nej, jag vet inte. Ja, 6 kanske. Okej. Okay. Jag undrar dock varför det tog så jävla lång tid. Men jag säger ändå 6 alltså. Ja, ja. Och vad tror du om han då? Jag står fast vid 10 på dig alltså. Ja, det är så? Ja, jag står fast på det. Då säger jag... 8-10! Stort grattis! Du vann hela flaskan också. Du får den här jäveln. Hit med. Ja, ja. Så. Den här jäveln. Den var inte vinner också. Och du sa att du var lite halvtjabba på åka. Liksom. Hur blir det med det här? Alltså, kolla det här. Alltså, det är helt sjukt. Vanliga fan, han kan ju inte åka. Han kan ju inte åka. Hur fan ska det gå med Järgenhagen? Det är stabilt ändå skulle jag ha. Lite vinglig kanske. Ja, ja. Kommer vi komma ner då? Nej. Jag följer efter dig. Bra. Jag måste kolla så att du kommer ner säkert alltså. Jag säger inte att jag är någon proffs på åka men alltså... Vad fan är jag på mig för någonting? Kanske? Ja, jag har
klipp på mig så såg man blir naken. Va? Nej, men det kan du inte åka. Jag vet att det jobbar några koningar här, just här inne på The Max. Jag kan säga så här. Om det finns någon här inne som kan lösa en skön, en liten freestylig burgare. Nej, han ska lösa en riktig King Kong-burgare. Då får han på doje. Ja, då får han på doje. Ursäkta, är ni från Norge? Ja. Ja, det är jag med. Faktiskt. Ja, jag är född i Norge. Okay. I Oslo. Så vi tänkte fråga er så här. Vet ni vad Jordans är? Jordans. Ja. Är det någon av er som gillar sånt? Ja. Använder du det? Har inte det. Ni använder inte det? Du gör det. Nej. Va? Ha? Nej. Vi har. Så har det. Okay. Vi har skor vi ger bort. Oh ja. Ja. Och vi tänker, vi vill ha som... Är ni bra på någonting? Är det någonting som ni skulle kunna utföra en kärle? För att få skorna. Jag har en grym. Jag har en bra. Det må vara kanske lite barnsligt, men ingen har gått med på det än. Om ni får en kyss av någon ute på gatan, ni får välja precis vem fan ni vill, då får ni ett par gratis skor. Jag har sambo idag, hela gången. Sambo, ja, allihopa? Ja, vi har käraste. Ja, men fan, en käraste. Helt jävla otroligt. Ja. Nej, men då får jag tacka. Är det här nya norska? Ja, vi är... Sambo, ja, har sambo? Ja, har... sambo? Nej, men för i helvete. Fan vad folk har sambo och sånt där. Du ska få en liten challenge av oss. Aha. Och om vi tycker om burgaren som du tillverkar till oss, så får du bara skor. Okej. Okay. Du får freestyla precis hur du vill. Ja. Burgaren. Om vi tycker om den. Ja. Så ger vi dig på skor. Vi betalar oss bra för det. Ja. Ska vi säga att jag betalar 200 spänn liksom? 200? Ja. Det är bara en burgare. En burgare. Du får välja vilken storlek som helst. Ja, du kan göra en skit som du vill eller vad som helst. Precis vad du vill. Men om den smakar skit? Ja. Det kanske inte blir bara skor. Okej. Ge mig 5 minuter. Kom tillbaka och så betalar ni, okej? Okay? Ja. Jag ska klicka in lite grejer. Okej. Jävlar, det låter som att det är en jävla massa grejer. Okej. Bra. Ja, super. 160. Dubbel 160, ost och grejer. Vill du ha en cheeseburger, Adrian? Ja, just det. För er som inte vet det så är det Adrian som är bakom kameran faktiskt. Det är inte många som vet det, för Adrian är den som faktiskt filmar både min vlogg och Samuels vlogg. Jag och Samuel uppskattar det något helt otroligt. Vi är glada att ni... Att Adrian med de stora, feta tuttarna, alltså Sveriges största fucking tuttar, som en man. Jag tänker inte hypa det så mycket. Den mannen filmar för oss. Skånes legendar. Skånes, lite av en ikon. Men nu ska vi beställa en jävla burger. Jag ska i alla fall ha en, jag kör samma som jag körde förut. Jag gillar kyckling, för jag gillar inte köttet på max så mycket. 199 spänn. Dubbel 160 gram. En dubbel 160 gram. Det är det jag vet om. Säg inget mer. Nej. Det är en surprise. Den här burgaren finns inte på menyn. Nej. Det här är riktigt klass. Är det någonting? Är det grejer som du tycker om? Ja, bra. Blanda. Blanda, okej. Blanda, det är bra. Det här, jag ser inte vad det är på nu. Jag ser bara här. Det är så special på den här. Från grunden så är det en delivery cheesy. Istället för 90 grammar så är det 160 grammar. Ja, två stycken dubbla. Sen är det smält ost. Det är lökringar friterade. Sen är det chili cheese i varje. Extra bacon, extra smält ost. Pepper jack ost. Ja. Och istället för vanlig mayo så kör vi umami mayo. Den är lite så här. Ja, nej, men den är bra. Jag gillar den. Den är bra. Okay. Ja, fan, vilken burgare. Slapsig burgare är det. Okej. Okay. Extra lökringar, extra allt. Och jävlar du. Saftigt. Den här kan ju gå hem alltså. Ja men du, jag återkommer. Jag kommer till kassan sen. Tjena på dig. Skål. Alltså vilken ska jag äta upp den eller? Den är ju fan på 2000 kals minst. Den är 2000. Den här är helt sinnessjuk. Vad tror ni grabbar? Ja, mer än 2000. Ja, men tror du den är god eller? Du tvekar alltså. Jag sa att den är god. Jag ska äta den här. Har ni lagt cheddarostar också? Det var nice med chili cheese, helt ärligt. Nej, men det är ju... I burger är det riktigt nice. Men jag vet inte riktigt hur jag ska äta den. Jag har inte sin stum mun, så jag kan ta en tugga över här. Allt du har. Tugga klart, tugga klart. Okej, ja. Jag har kolmungan. Jag bedriver inte, det var jävligt gott. Men det är så, alltså ser ni?
Så är det mycket grejer i här. Det är fan sås eller annat. Den är svår att äta. Chili cheese på en burgare. Du får fritering. Lite hetta. Och lite ost. Man tror jävligt att det är latchigt att lägga på, men det är jävligt gott. Har du sett någon på Max komma fram och lämna brickan till honom? Man kan tro att vi fucking är på och förklara vad det är på början. Man kan tro att vi är på Batman. Det här är ju storlek. Vad är de här? 30... 39. Jag tror det kan vara så att han har det. Vad har du för storlek? 43. Funkar 39? Nej, det gör det. Jag har bara de här på mig, men jag har med mig. Alltså, rätt storlek till dig. Så, men några sådana här skor kommer du få. Okay. Början var jävligt bra. Dock lite mycket kött kanske. Men du vill ha en massiv burgare. Ja, nej, det var en massiv burgare. Den var jävligt bra. Det är bästa Max någonsin har levererat. Kul att höra. Men alltså, här är det. Jag kände att det var bra klass när du kom fram här. Då bara, nu är vi fan på lyxusvagnen. Absolut. Jag kommer med skorna ikväll eller imorgon. Jag har varit hämtat lite dojer nu till grabben på Vax här. Han som är början till mig. Så han kommer få ett par, ska vi se här. Jag vet inte vad de heter, men så här ser de ut. På Jordans. Jag tycker de är jävligt feta. Anton har ett par likadana. Dock är det storlek 42,5. Så vi hoppas att de passar. Passar de inte så får han bara skriva till Merch Sweden. Och så fixar de rätt storlek till han. Och men jag har, varför undrar varför jag har på mig Montclair-jackan är för att vi tänker att vi kanske hittar någonting roligt ikväll. Just det, så är det ju. Nu är det faktiskt en lördagkväll och det är vår sista kväll här. Och den här jackan är ju, vad är den, typ 8-9 000 spänn. Så det här är liksom the final price. Så vi ska försöka hitta på något riktigt sjukt ikväll på fyllan. Vi ska ut och kröka nu. Om någon vill göra något riktigt sjukt, då får de jackan. Det är the final price alltså. That's the final fucking price, man. Ja, har vi en. Vad är det för skor? Ja, du får öppna och kolla. De här är feta. Du tycker det? De här är feta. Men det är storlek 42,5 nu. Ja. Så om de inte passar, skriv till mig då så fixar jag rätt storlek liksom. Men det här var den närmaste vi hade liksom, 43. Du hade 43 va? Ja. Okej. Okay. Jag skriver annars. Ja, men gör det. Tack så mycket. Det är bra. Du är surprisad. Jo. Det är jag där. Nej. Hon bryr sig inte. Jag tycker det är skitfint. Jag tycker det är skitfint! Det är inte jag. Det här är vad jag gör nu, vad fan gör jag nu? Nej, jag menar det. Känner ni tjejen som är där inne? Nej! Och stackars henne. Herregud. Vi befinner oss här på Åretorg. Folk är jävligt dragna här ute just nu. Klockan är 23 någonting. Klubbarna och grejerna har ju stängt här nu. Så folk är fulla här. Vi tänkte kolla vad folk gör för ett par dojer. Eller du ska tatuera. Nej, man. Mitt fan. Nej. Och han ska tatuera. Nej. Eller hans fan. Nej, det är för grovt. Vi har fått en jävel här nu som... Vi har faktiskt Expressen här. Fel tidning. Aftonbladet här. Är det någonting du vill säga? Jag är törstig. Och sen har vi Fredrika här då. En gammal OG. OG. Ja. OG. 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 Jag kommer lämna dojerna till dig sen. Nu kör jag. Tänkte du köra en grab around? Vi befinner oss i Åreby här. Vi har en liten rolig påse här. Så det du ska göra, vi har snackat lite off-cam här. Vi har en Jägermeister. Vi har på skor. Fredrika, vi köper dina skor. Ja. Jag kommer hälla ner Jäger i din sko här. Du får inte hälla för mycket. Och Lina, du ska shotta det. Jo! Ja. Men det här, kan du berätta lite för kameran, vad har du gjort med de skorna? Vad har skorna varit med om liksom? En säsong i Åre. Bara en? Oh, jävlar. Bara en! Ja. Men sen så har de har varit i inspark i Lund och Uppsala. Ja, men det är starkt. Jag vill inte veta det här. Men det är bra. De har varit med om allt möjligt. Jag tycker vi... Stopp. Jag vill inte veta mer. Okej. Okay. Vi kör bara nu då. Vi kör bara. Kör vi. Jag ska vi se. Ja, men det här är bra. Det är bra. Så... Vi kan inte alltid vara så jävla grova och bara köra bort ögonbryn och grejer. Det måste vara lite lättare. Nej, exakt. Vi är lite schysstare i år alltså, känner jag. Oh, det där var mysigt. Storlek 39, det var du hade. 38, men... Jaha. Ja, fast 39 vill man ha. Du vill ha en storlek större med. Ja, jag vill ha en storlek större med. Ja, bär den nya.
Ja, bra, grattis, grattis. Ja, det är bara en stor applåd. Det vi ska göra nu, det här är fan det sjukaste. Vi ska tatuera någon. Och det är inte så att det är en tatuerare som gör någonting, utan det är jag och Anton som ska göra det. Okej, men nu, vi får ju berätta lite. Vad är det vi ska tatuera för något? Vi två, vi är bästa vänner, alltså sen långt tillbaks. Och han ska tatuera in mitt namn, Oliver Karlsson. Och jag ska tatuera in hans namn, Hampus Hurtig. Fast det roliga är... På benet. Att på det är benet. Vi som tatuerar. Ja, och det är så här. Ja, det är det. Och vi har aldrig gjort det innan. Jag kan inte ens rita liksom eller någonting. Men det är bara att följa... Åh, schysst att du säger det. Följa linjen. Vi har inte det hårt man ska trycka och inte göra det. Är du på det också? Oliver och sen under Karlsson. Kör. Okej. Nej, jag vet inte vad jag tror. Stora bokstäver. Att du ändå har såhär tatueringshandskar. Stora. Nej, det är det. Du är igång. Du stavar som du, du har värsta dyslexin alltså. Oj, det där ämnet vart inte jättesnyggt. Jag gillar det ämnet. Är det bra ämnet? Kör på alltså. Nej. Jo, men Sampe, kör på tyst, han vet inte. Åh, fy fan alltså. Hur mycket ska jag? Nej, men bara doppa ner så det där räcker. Ja. Jag tror att det är sikkert på oss. Hej min älskling. Tjena! Nej kingen, det har varit inte bra. Jo, men det är vi alltså. Okej. Det går ändå bra tycker jag. Ja, börja lära mig här. Ja, oh, du, det här blev inte bra. Nej. Big E. Det känns som en... Alltså, oh, nej! Hur känns det? Gör det ont? Nej. Inte? Jo, det känns jätteont. Ja, men jag är jävligt så här känslig mot så här smärta av det. Du är känslig mot smärta, men du säger ingenting. Nej. Den är klar! Grabbarna har druckit lite. Vi har druckit en skvätt. Men de här grabbarna kom överens om att de skulle vilja göra de vill göra en nykter kan jag säga. Ja. Vi är, vad är vi för någonting? Ni är fulla men ni sa det här nykter. Jag säger det. Nej, alltså vi är det är ingenting jag inte skulle. Det är ingenting jag kommer ångra imorgon. Utan det är någonting jag faktiskt vill göra. Jag kan säga att jag har frågat om 20 gånger. Ja, det är absolut ingenting mot vår tillåtelse. Utan det är någonting som absolut inte är förbjudet för oss. Alltså så här. Så polismyndigheten drar åt helvete. Skatteverket också. Jag må leva ut i 100 år. Jag riskar att leva ut i 100 år. Hej bror, vad är det? Jag behöver mer. Du behöver mer bläck och du måste köra lite djupare. Nej, jag vill inte sticka hål igen. Nej, men det är det. Ja, du är någon jävla expert. Kan du ställa och sluta skaka? Jag är nervös som fan. Sampe, kan du köra om han skakar? Alltså, det är många jobbar in alltså. Nej, prova inte. Nej, jävlar, det är bra. Nu jävlar blev det grej. Ej, bro, det är det fulaste jag sett till. Det här blir jävla bra. Ej, bro. Ej, bro, du kan ju inte vara godkänt i svenska. Alltså, på riktigt. Alltså jag går med på bicka, alltså, men det här är sjukt. Ja, det där blev bra! Det som är viktigt är att man tar hand om det. Ja, jag är med! Ja. Vi har faktiskt en person till att tatuera idag. Det är också ett födelsedagsbarn. Jag vill inte göra det egentligen. Jag sa innan, det var sista gången jag gjorde det. Men det här är sista gången jag gör det här. Nu är det så här, hon fyller i år och hon vill gärna ha en liten glad gubbe för att komma ihåg den här kvällen. En glad gubbe. Är det bra?
Den är banger. Den är brym. Ja, men det är bra. Tack. Och ett stort grattis. Ge honom jackan, tatuera vad du vill på mig. Nej, men du... Konungen, grattis. Som fan. Konungar är ny. Ja, just det. Har vi ens nämnt att det är sponsrad av Fredrik Rinaldos merch-video? Det har vi gjort, va? Merch-videon. Fredrik Rinaldo. Merch-videon. Kan handla goa skor, goa kläder. Merch-videon.se. Punkt slut. Jävlar, du kan. Vad tycker du om här? 38, by the way. Det här kommer passa bra. De är ändå nice, de är ändå nice. Om de inte passar, då är det bara skriva så löser vi rätt storlek. Grym! Inga problem, grattis på födelsedagen. Ja, det är kul, grattis som fan. Jävlar vad vi har hängt här, vad fan har vi gjort alltså? Det är helt sjukt. Ja, vi har gjort kaos här. Vilken jävla video vi tillverkar.